Du har inget kvar i Ryssland mer, mitt barn. Allting finns i Paris. Mina herrar, börja lektionen. Jag minns det så väl. Du blev född i ett underbart palats. Ett underbart palats? Är det sant? Jo, men visst. 3 år gammal och du red som en kosack. Kunde rida? Ja. Inte bara. Du var bäst. Du stal kakor och skrämde kockens son. Här knuffade han i ån. Blev han våt? Topp till tå. Men du blev snäll när din faders blick du såg. Tänk dig hur det var. Din kära gamle far. Du har massor kvar att lära dig på bara några dagar. Okej, jag är klar. Så, axlar bakåt, rak i rygg. Försök att gå med mera flit. Jag känner mig så fånig, så du flita. Som en liten båt. Sen bugar du. Vad händer nu? Din hand får en kyss. Minns nu allt du hörde nyss. Om jag kan klara av det, kan du nog klara av det. Du har det inuti dig. Ja, det var bra det. Om du gör som jag gör, steg för steg, kan du klara av det mer. Åh, armbågarna ska du ta bort. Och sörpla aldrig strågan. Jag äter inte strågan. Hon låter som Romanov. En samovar. Och kaviar. Säg, får jag sova snart? Inte förrän du är klar. Om jag kan klara av det, kan du nog klara av det. Har du hopp i livet, så är det givet. Om du bara vill så, får du se. Du kan klara av det mer. Nu ska du lära dig namnen på den kungliga familjen. Det här det är Kropotkin. Sköt på Tjemkin. Rätt i häcken. Oh. Och kära farbror Vanja älskar vodka. Hör du, Anja? Nej. Baron von Pushkin. Han var kort. Och Anatoly. Hade vårtor. Sergej. Fjäder i sin hatt. Han har visst blivit lite satt. Jag minns hans stora gula katt. Det tror jag inte vi har sagt. Om jag kan klara av det, kan du nog klara av det. Jag tror knappt mina öron. Se, det var bra. Plötsligt känns det som om allt kan ske. Du kan klara av det mer. Om jag kan klara av det, kan du klara av det. Ta dig själv i kragen. Se, det var bra det. Om du bara vill så får du se. Du kan klara av det. Klara av det. Du kan klara av det.